Dragan. Ja. Nu mår vi. Vad händer? Vad händer? Har du kameran med dig? Nej, det är Alex. Ser still ut idag. Fan, idag kör vi alltså. Nu är det kallt. Ja. Kalle kör vlogg här. Mycket bra. Kalle vlogg. Legend. Ja. Jag ska bli en vlogg där, eller? Ja. Filmad av dig. Vad är det? Är redo nu. Står vi här med Patrik Dragan. Fan, idag kör vi. Äntligen. TP Open, äntligen i Pålsjö. Fan vad fint det var här. Sån här anläggning skulle man haft uppe i Stockholm alltså. Sjukt fint. Ja, det är det paddel också va? Ja, men minitennis, paddel, allt. Allt. Men en gräsbana som saknas. Men, ja. Finns det i Sverige någonstans? Karlskrona tror jag. Kan du annonsera? Fan, Rickard, du måste ha puff. Hon är ett stort Gais-fan. Hon heter Kajsa Hennemann! Grabbar. Ja. Men har du något att säga? Don't slice. Ja, don't slice. Står här med Lukas Ramir Olofsson som har spelat TV Open idag. Och du var med i en dödens grupp skulle man kunna kalla det. Hur kändes det dit? Ja, det gick väl sådär resultatmässigt. Det var inte svårt med att låsa handen, men det ska man inte skylla på. Men det var en tuff grupp, många bra spelare och jag gjorde vad jag kunde. Kan du ta med någon lärdom från idag? Ja, att vinna mina matchbollar. Och när man leder med 3-0 och vinna matchen. Nej. Det är väl att vinden anpassa sig till vinden och så vidare. Men jag tyckte jag skötte mig ändå ganska bra. Mm. Du är även hitting partner i Båstad den här veckan. Peppal? Ja, faktiskt. Jag var i morse och värmde med Hugo Gaston. Så att jag fick ju en bra uppvärmning så jag kan inte skylla på det. Nej, men det ska bli riktigt kul att vara där förra året också. Så att det ska bli riktigt kul att vara i år igen. Förra året fick du bolla mycket med Kasper Rud. Första sidan, är det någon annan som du har siktat inställt på i år att få bolla med? Ja, nej men Rublev var inte fel att testa. Sen är det klart man vill hjälpa Rud till en ny vinst i Swedish Open, så att, det är inte varit fel. Right. Tack! Tack så mycket. Right, vi har en liten avslappnad Johan Kvistlitén här, klar för semifinal som vann sin grupp. Ja, trevligt. Hur känns det? Det känns perfekt. 3 jättebra matcher och som du säger avslappnad. Jag är jättenervös. Avslappnad på ytan men hjärtat slår dubbla slag. Det är stor tävling. Det är semifinal mot en duktig spelare så att
Det är bara in och visa vad man har tränat på hela året. In och köra. Exakt. Du har vunnit en TPO-titel. Du kanske inte avslöjar, men vad är planen för att försvara den här titeln? Den här kommer komma ut kanske en vecka efter. Okej, ja, nej, men jag förstår. Nej, men när det är lite kortare format så här, så är det ju väldigt viktigt att kriga på varje boll. Det är ju ingen hemlighet, men mycket sitter väl i huvudet. Så är det väl. Man kan inte ge vika, och när det är 40 lika game och sånt, det är väldigt små marginaler. En boll hit och dit kan vara skillnaden mellan att förlora ett set med 4-2 eller att vinna med 4-1 liksom. Så att, det är så det är. Men vi önskar ju stort lycka till dig. Tack så mycket. Jag fortsätter med uppladdning. Ni jobbar ju mot domaren där borta. Bra tennis. Kör vi.